Ja, det är den sista mohikanen som är ute nu. Det var nattfrost. Är det en sån här? Han är ju för fan inte brun. Men han har någonting bakstycke där. Jag vet inte om man ska mula den där alltså. Det är kallt nu. Det där måste ju vara ny art. Hur fan kan spanska skogsniglar eller franska skogsniglar klara sig? Det har varit nattfrost. Jag förstår inte. Vart den på väg någonstans? Jag tar. Vad har vi? Det är nog den sista mohikanen där. Vi har inte sett några på några dagar nu. Den där har jag tänkt, vad fasen har de tagit vägen? Men si, det kan. Det kommer en liten eftersläntare här. Så jag mular den nog. Jag mår inte bra av det, men det, jag gör det i alla fall. För att jag vet, i vår sedan går jag svär som fan. Jag sätter en massa gurkplanter och grejer. Och de blir uppätna. Och sen hittar man dem inte, för de är små de där. Jag får in dem här inne, då är det katastrof. Gurkplanter. Jag plockade en gurka igår. De här, de skulle behöva en vecka till. Två. Det slår igenom här när det blir för minus. Den här kanske man kan få lite större. Det har varit mycket i år, fy fan. Så jag är imponerad. Jag är glad att det har varit så mycket. Alltså. Rekord. Nu tar vi de andra små. Det är lite kvar den där. Ja, de får ligga kvar. Blir de grågula så blir de. Där uppe ligger den också och lurar. Ja, det kan bli 4-5 stycken till. Ja, titta, det finns till och med ämnen. För fan, vet du, skulle man vara där det finns sydare nejder, vet du. Då skulle man ju ha en 2-3 månader till på sig här. Tills de skulle mula. Det blir mycket mer skörd i. Det är orättvist det här alltså. I Spanien. Det kan vara för varmt där också. Det där. Här har vi ett gäng. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ja, får vi britt sommar nu och det inte slår igenom. Så det inte blir 14. Här har vi inte. Och det är 15. Den där vet jag inte. Den ser rolig ut. Det blir det alltså bara en minus, två minus. Då kanske de växer. Så jag får ju vattna dem. Jag får fortsätta vattna dem. Det är sant. Så jag behöver vatten. Men jag offrar. Då jag får bära. Det finns ju vatten här. Och jag måste tömma de här tunnorna med snart. Sen. Annars blir de konstiga. De kan frysa hål i dem. Även den gjutärstunnan. Gamla soptunna. Sopphämtade. För fan vad starka de var för gubbarna. Sopgubbarna. Det var inga klena gubbar. Vet du. Och de fick gå överallt och hämta sopper med. Vet du. I källar och överallt fick de jobba, vet du. Fan, det var tufft för dem. Det var kommunalarbetare, var det inte det? Innan de privatiserade. Sota var kommunal med, va? Var inte det? Sota Murre. Han var kommunalare. Skorstensfejan. Nej, nu ska vi producera. Nu ska vi inte filma mer. Jag var tvungen att ta den där snigen där. Och nu ska jag ta upp pumporna också. Jag har inte vunnit någon tävling med de här heller. Men den är mycket större än den andra. Det var den som var inne i skittunna där. Bauhaus lilla kompost. Det är annan färg på den här som har varit ute hela tiden. Har fått mer ljus. Ja, det är inga halloweenpumper. Det är fågelpumper, det är fågelmat. Jag kan göra mat på dem själv också. Jag ska bara se vad man gör med pumpa. Squash kan man lägga in. Ja, man kan dricka ut lingon och sånt där. Lingonsylt med det här. Det gör de. Och blåbärssylten, det är massor med pumpa i. Så det är neutralt. Och billigt. I förhållande. Ska få se vad det kostar att köpa kilot. Det kanske inte är så billigt nu. Det är sant. Det kanske kostar hur mycket.
kilot. Jag vet inte. Havregrynna går ju upp fast det ska finnas mycket havregryn nu. 23 kronor kostar havregryn 1,5 på Ica. 1,5 kilo. Ja, det kan ju... Det är inflation, säger de. Det är smyghöjningar. Bönderna kanske har fått mer. Kanske. Axfood. Ja, det kan vi göra det då.